Då är vi live då, Niklas. Yeah, jag är här. Du är här, chatten är här. Hej chatten. Hej. Vi har gjort klart våra karaktärer här nu. Det går faktiskt att dölja det som vi pratade om i chatten här tidigare. Att man kan ha ett höftskynke här så att det bara kan skymta lite sådär. Men vi ska försöka låta bli det där. För att det här är ganska kontroversiellt om man håller på och visar snoppen i bild hela tiden, tror jag, det här. Och Conan är ju ett snoppspel om något. Där hade vi, oj, det var den. Oj. Finalized character. Jag måste göra en eyeshadow. Oh, snyggt smink, det ska jag ha. En sån här lång... Jag kan ju visa min tjomme lite också här. Att jag har gjort en cool Nordheimer, som det heter. De är ju vikingar då, som levde på det här... vad heter det? Nordheimer, eller Aesir och Vanir, som de heter. Det här är en yellow-haired Aesir som jag har gjort. Wow. Vikingasläktet som levde på... Det som jag förmodar är istäcket från förra istiden då, i Pangea-kontinenten som sen blev våran värld då. Ja, är det det ska vara? Ja, det ska det vara. Alla de här... Fan. Och så snoppen här måste man välja. Det ska vara en lille en. En liten en, litet plommon. Ja. Ja. Men så att... Så har jag valt religionen också. Har jag valt en Frost Giant God som passar sig. Passar God of War-temat också nu för tiden. Ska jag också ha Frost War Giant kanske? Du kan välja. Jag gillar i och för sig Tentacled Horror, gillar jag. Specialization, Flesh Preparation, Cannibalism. Ja. De har glömt att skriva ut vad religionerna heter. Mm. Det står nedanför i beskrivningen. Guden heter Jogg. Ja, ah, just det. Där. Jogg. Jogg. Jogg är gud. Ska vi ha. Så får man välja rösten och så gjorde jag ett huvud här. Ser lite ut som den här... Jag glömde bort vad skådisen heter. Han är med X-Files och grejer. Ja, ja. Min karaktär ser ut som Fabio. Nej, han måste ha ljusare hår i så fall. Där. Glorious hair. Maxade ut längden också. Ska vara reslig jävel. Så. Ja, jag finalizar nu så ska vi se vad vi confirm. Finalize. Vart tar vägen någonstans? Det är en sån här konstig lapp. Och nu jävla cutscene. Ja, nu kommer något intro här. Undrar hur nära varandra vi spanar då? Ja, vi får se. Vi kanske inte ens kan hitta varandra i början. Men när jag testade det här häromdagen bara för att se så det funkar, då var det liksom, det låg en massa andra människor, spelare där kring liksom. Så kanske är ett vanligt startställe då? Eller att det finns ett par? Ja, jag tror att alla svarar på samma ställe faktiskt. Det är inte konstigt. Ja, det är det. Jaha, ska bli kul att se hur det här spelet har växt då. Vi körde ju på vi kör på en vanlig PvE server, en ganska stor, så det kommer finnas fler spelare. Så jag hoppas att vi en öppen server kör vi på precis. Ja, öppen, stängd, precis. Mm. För det verkar som att man kan köra sån typ stängd bara för sitt team liksom. Ja, men som vi gör i Ark. Precis. Med Kratos yxa. Japp. Han ska komma här. Det är lite konstigt att det är Conan som frigör den. Thirsty, dead man. Är det? Ja, de vill väl att det ska vara typ Conan. Ja. Ja, det ser ut som... From that corpse tree. It might kill you. You civilized men are soft. Alltså, om du vill så kan han ju hoppa in. Vad heter servern som vi spelar på? 10-10. Official 10-10. Official 10-10 var det. Mm. Det kan han göra om han vill. Inte för att jag vet hur man hittar varandra eller någonting, men det visar sig säkert. Where I come from, we kill our enemies. Alltså, kommer du ihåg när vi spelade det här sist? När det precis har släppts i Early Access? Ja, det var ju... Det var fan knappt ett spel, alltså. Sparsmakat. Ja. Jag tyckte det var kul på samma sätt som... Det ger ju samma... Det triggerar ju samma effekt som Ark gör. Typ att du går runt och samla och utforska liksom. Men det fanns ingen core gameplay riktigt. Nej, nu, det lilla jag tittade var det ju typ alltså så här crafting tiles sånt ser typ exakt likadant ut som. You are marked. Så det är ju cross the ghost. Det är ett sånt spel snarare än ett MMO liksom. Ja. Jävlar vad rippad min snubbe. Alltså jag tror ingen underhudsfett. Nej, jag tror också mest rip. Ser ut som de håller på att cut away inför en MMO match. Ingen vet.
så jävla många smalbensmuskler. Slay and survive. Alltså jag vet inte, lite tveksam till det här talet Conan håller. Vad gör han där? Jag stängde av musiken i spelet, men har den ändå i... Ja, nu vandrar den i helvete. Vilken stående sandstående. Ja, det är dramatisk musik här. Jag har inga kläder på mig. Höpp! Oj, oj, oj. Settings då. Vi kör verkligen från början här nu. Invertera, tack. Visst, du kör invertera. Ja. Vi ska se. Och first person, jag vet inte, jag är inget fan av den här. Herregud, vilken sensitivity. Jag tycker det är roligt att börja spel från absoluta början i streamen och inte har någon aning vad som händer. Ja, det är proffsigt så. Ja, det är det. Sådär, lite mera FPS. Vad händer nu? Jaha, det var tvungen att ladda. Oh, det är min skärt. Här ligger liksom en hel hög med människor här. Jag börjar med riva lite buskar här. Alltså, det finns ju ingen som helst så här vännerlista eller någonting. Gör inte det? Nej. Hur fan ska vi hitta varandra? För jag vet, jag tror, du och jag börjar på exakt samma ställe liksom. Ja. Finns det ingen kamera? Jo, där. V kan man säga. Jag är rippad. Vad gör han här, stackars vikingen? Vilken jävla lejonman alltså. Helvete. Hur långt bakhuvud har han egentligen? Oh, jävlar. Sitter klokigt. Ja, nu är frågan hur fan man ska hitta varandra. Ja. Här ligger ett vattenskinn i alla fall. Det tar vi. Va? Fick du? Det missade jag. Låg det där man började? Alltså, jag tror du ska följa vägen genom de här ruinerna. Så kommer man ju ner till. Ja. Hej Olle. Hur är det? Hej. Some of them try to scrape life. Jag ligger liksom, ja, jävlar. Jag ska gå och ändra lite här så jag ser lite alerts om vi skulle få någon follow eller något. Nu har vi styrt upp med det också. Vår Twitch har levlat lite. Just det. Kommer vi oftast kunna ha lite alerts och sånt där. Och så kan man kasta bits och så kan man subscribe och sånt där. För att få glöm emojin. Ja. Och Tobbe emojin. Ja. Jag har så mycket bugs i handen som jag kan äta. Det är gott. Insekter. Oh, jag har ett par byxor. Stranger, you have my pity. Just det, nu har man ju massa såna goals liksom. På journey, så liksom massa saker, så här journey steps som man får level up. Det är typ som sagt identiskt med Ark nästan. Ja, i princip. Alltså, de har ju verkligen inte knappt dolt att de har använt sig av... This motherfucker. Han brukar stå på andra ställen i betan. Ja, det var den där jävla... Ja, den där stora fladdermusen. Ja, yep. Men där är den. Jag hittade den. Du hittade ett vattenskinn, alltså du inte jag. This sandstorm. We were forced to take refuge before the wind scoured the skin from our faces. There is something in the storm. Man kan klättra på allting nu också. Det ser jätteroligt ut. Om man håller in med space. Ja, just det. Screaming winds. Det är Zelda-koefficienten. Japp. Ja, jag vet inte, klättra upp och slå ihjäl med. Nej, man tar också väldigt mycket fallskada. Smyg också, coolt. Ja, mera buskar. Jag tar alla buskar jag ser. Gör det. Sten. Eller i och för sig, kanske dumt att hålla på att samla på det här nu när man kanske in i... Håller på att dö av törst här. Jag hade ju ett vattenskinn, men det är sealed. Okay. Nej, jag kan göra ett vattenskinn, jag har inget vattenskinn. Jag kan göra en yxa däremot. Journey step, drink. Drink. Drank. Power drink. Purple drink. Ja. Gained a level, fan vad gett. Jag har en yxa. Jävlar. Nu börjar jag komma ner i dalen här där det finns träd och grejer. Ja, jag är också snart där tror jag. Här ligger ju lite så här döda eller unconscious människor överallt, men hur hittar jag? Du har ju en karta på M. Ja, just det. Ja, det var ju bra.
Tyvärr har de inget slags rutnät som kan säga hur fan. Nej. Men jävlar vad stor den här kartan är nu dock. Ja. Men det är en södra floden här. Är det nere min bro där? Det är en trasig bro, Shattered Bridge kommer jag till. Okej. Okay. Då har du nog börjat. Då kan jag bara fortsätta, vad heter det, västerut så borde jag nå dig sen till slut. Mm. Mm, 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 mm. Vi måste ju kunna se varandra, liksom. Kan man sein Bettreisen ohne so stöben, skriver någon i. Ja, ah, är det Sterben? Du? Nej. Nej. Det är Otterbrand. Otterbrand? Ja. Ja, just det, det är PVE. Jag kan inte döda honom. Han står här med händerna upp. Jag kan liksom inte interagera med honom. Jag vill också. Oj. Men kolla, här har vi ju playlist. Fan. Nu ska vi se. Vad kan man göra? Oh! Nej, vad händer? Ja, man kan bara få upp liksom andra. Här har folk som byggt saker. Finns det mat här? Han la sig ner. Han kan ju en massa så här emot och grejer, det kan inte jag. Det finns säkert en knapp för sånt. Det brukar ju göra det. Oh, target. Ah, ja. Han är naken. Han har inget hår heller. Kolla så här på väldigt rätt håll. Hur då? I gained the level. Jag kom åt push to talk-knappen. Bort med den. Jag kan ingenting. Oh! You gained a level. Ja, men hur levelar man då? Är det bara crafting som levelar? Nej, du, attributes och feats har du. Ja, just det. Åh, oh, titta. Vad är det här? Strength, thuggery. Mm, intressant. Slash help skriver jag här. Jag förstår ingenting. Ah, coolt. Okej, okay. De här nya listorna här. Så när man ökar på dem, så när man går förbi vissa gränser på de här mätarna, när man ökar dem, så får man olika feats. That's cool. Encumbrance är bra att ha. Aha. Jag har skickat en. Du skickade en invite åt mig här nu. Jag vet inte vad det gör. Click here to join. Var det inte det gör att du måste starta med en ny karaktär eller någonting? Det vore ju dumt. Jag hugger ner det här trädet så länge. Ska vi testa då? Jag vet inte. Då kanske du ska skicka en invite till mig istället. Ja, det kanske jag gör. Som kör streamen. Så gör det inte så mycket. Om jag får göra en ny så kommer jag bara ikapp. Precis. Men okej, okay, här, invite to game. Här har vi faktiskt Otterbrand också. Invite to game. Ja. Klick kan vi se om vi får... Får vi någon slags teamchat då eller något? Jag vet inte. Vi får se, jag klickade join game. Fick du ladda om då eller? Nej. Det hände ingenting. Ja, nice. Jag förstår ingenting. Jag hör olycksbådande ljud utifrån skogen. Om alla möjliga jävla djur som går runt här. Men jag tror de här snälla. Var är du, som är... Var är du någonstans? Jag är på väg till bron. Alltså det är en ganska bra bit för mig att gå. Men... Ja, men bron var det första jag kom till. När jag ja, jo, precis. Men jag spanade på ett annat ställe. Om du kollar på kartan så är jag liksom i... ganska långt till öster om bron. Till höger om bron. Jaha, jag var rakt söder om. Jag trodde att alla startade på samma ställe. Fan. Det finns ett brofundament som är nere vid vattnet typ. Dit kan vi gå. Ja, jag tror det måste vara den bron på kartan. Det är den bron på kartan eller hur? Den som syns ja, på kartan. Jättestor. Ja, jättestor. Den går över. Och sen trasig är den. Ja. Det är dit jag på väg igenom. Jag knappt ska kolla på vad jag går förbi här nu. Jag bara springer dit så vi kan start together. Ja. Yep. Men jag har inte lyckats hitta något sätt att... Vi ska starta ett party eller någonting. Man kan ju när som helst springa in i en jävla bandit där också. Yep. Jag kollar settings här och ser om det... Ja, kolla om du hittar någonting. Ja, vi kollar.
Fan, chatten Church ligger lite dåligt till i OBS här, för att jag, den syns liksom över. Jaha. Ah, ja. Svampriket, fria tolkningar på det ordet, eller? Ja, tolka hur du vill. Men det uppstår ifrån The Mushroom Kingdom då. Det började som en Nintendo-fokuserad sajt som vi har hållit på med sen 2010. När man går in på server settings, så längst ner finns något som heter Purge, där man klickar i Enable Purge. Fråga Purge. Jag tror att vi kanske gör så här, att vi flyttar på min kamera och lite sådana grejer får ni se i live-streamen. Ja, gör det. Så att chatten syns lite bättre där, tror jag. För att annars är det in-game-chatten håller på att obskyra ut. Men där är det jävla... Oh my god, det här UI-t. Det är sämst. Det får vara så. Otterbrand är med oss i alla fall. Nu måste vi göra en bedroll. Då måste vi göra lite twine. Nu ska vi förminska den där kanske, så att den ser... Nej, det får vara så där. Oh, man kan ha både, man kan ha yxa och en fackla samtidigt i handen. Shattered nice. Bridge, yeah. Du hittar den. Men det är under brofundamentet där, eller? Ja, det som är liksom vid vattnet, inte i vattnet. Här är en massa folk här. Som jag tror är såna här NPCs. Jag är inte säker. Här kommer jag. Jag hoppar. Oh! Där är du. Där är du. Nicky Thunder. Återbrand. Yay! Jag vet inte ens om vi kan vara i ett party. Men... Du ser lite ut som du själv, Niklas, nästan. Jävla stilig här. Och här. Oj, hands up. Nej. Jag försöker göra emot. Hur emotar man? Dance. You don't own that emot. Nej. Emot. Wave. Ja. Aha. Jag lyckades. Är det slash emot? Ja. Push the tag. Det här old, this is old school. Åh, oh, jävlar. Så. Ja, eller alltså, jag vet jag inte. Jag måste ta bort push the tag bara. Ja, jag lyckades inte ta bort det. Där nere så kommer man inte åt. Jag fattar inte hur man interagerar. Var fan fick ni grejerna ifrån? Jag har scrattat dem. Jävlar. Mm-hmm. Jag har sprungit igenom. Åh, oh, jävlar. Jag hugger sönder den stenen med min yxa. Branch och stone, okej. Okay. Det är tråkigt med publika servrar är att det är svårt att vad heter det, öka på hastigheten på crafting och sånt där. Ja, just det. Senast jag spelade här så spelade jag faktiskt typ single player, så ökade jag på allting jättesnabbt. Ja. Så att jag fick testa på allting. Åh, det finns jättestora ägg här. Nu tog Otterbrand något djurs ägg. Kom, Kriager gick senast vi tog ägg. Det blev inte bra. Det är för att Matilda är så jävla girig. Jag ska ha alla äggen hela tiden. Vems hus är det här som någon har byggt? Jättestort hus vid bron här. Mm, det är någon som bor här. Anna Fox tänkte att någon måste ställa frågan för att förekomma alla andra varför vi inte spelar Fortnite. Jag har sett att Thanos är med i Fortnite. Ja, jag såg det nu. De har... Herregud, vad som hände? Jag loggade in så här bara för att se hur det ser ut, typ den nya kratern och sånt. Men jag dog ju direkt. Liksom. Jag är så jävla dålig på Fortnite, och det är inte så himla kul. Alltså. Nej. Det är väl okej, okay, typ. Ja, inget jättefint. Jag har en bedroll här. This land is already claimed. Här är liksom någon som... Man claimar ju var man ska bo någonstans. Jag kan bo här. Vart tog du vägen? Jag ett land här. Nej, ja, har du. Eller vi kan bo här. Då kan inte ni bo här för att vi inte är med i samma team. Det är fan... Fan. Varför, hur ska vi ställa in det med teams då? Nej, jag fattar inte. Jag ska kolla lite mer i settings här. Om det... Och nu får jag kaffe. Det var snällt. Tio så kommer kaffet, det var snällt. Ja, så kommer kaffe. Det var snällt. Alltså jag förstår ingenting om hur man
Ottis är med, han kanske vet. Men man kan ju... Man ska väl kunna... Är det inte typ som i... Vad heter det? Typ som i Ark då, att man startar guilds eller sådär? Jo, det finns ju en... Clans. Guild chat... Vanity camera... Suicide, Control K, viktigt. Control K, det är bra att veta. Clan, to create a clan, start typing your name. Ja. Hej Taco Truck, sorry att det dröjer lite när jag svarar. Jag ser bara chatten i OBS här just nu för att jag har håller på att figure out hur man ska ha det här. Kanske egentligen inte behöver ha OBS uppe. Jag har startat en clan. Jag har startat en clan, woo! Jag vet inte riktigt vad det betyder. OBS ska in folk i den. Så jag chattar direkt istället. Bjud in. Jag vet inte vad jag gör. Slash invite. Nej. Det är stenar som står härliga till. Father of knives. Hjälp. Vad gör Tab egentligen? Jag vet inte. Nu skickar du ikonen Exiles. Nej, vad är det? Alt-shift-tab. Shift-tab. Okej, invite someone into your clan. Stand next to the person looking at them. Hold join. Okej, okay, nu ska vi se här. Aha! Nu du bjuder jag in Ottebrand till klanen och så ska jag hitta dig. Du sprang iväg. Ja, men jag är uppe och samlar. Ja, men jag vet hur man gör. Ottis är med. Här kommer jag. Woho! Där är du. Nu ska vi se. Ja, det var precis som i Ark. Bara ja, måste hålla men de har tagit allt annat därifrån så varför inte? Nej, man måste hålla inne knappen istället för att trycka. Och det står inte så här från början, typ interact eller något sånt. Utan det bara, hur mycket kostar det här spelet? Kan jag vet inte. Kan det vara 30-40 euro kanske? Ja, något sånt. Jag tror inte att det är maxpris i alla fall. Hoppas inte det. Ingen så här, nej, det är svårt att ta trippel av pris för det här. Ja, fy fan. Så hällde jag också upp lite, tömde min sista termosen. Okej, vad fan ska vi göra? Vi måste döda någonting. Jag håller på att försöka craft... Först och främst så ska jag göra så här igen. In i settings, och så kontroller, och så ska mitt inventory vara på tab. Inventory är alltid på tab. Alltid. Ja. Jag hittar på med i. Sådär, apply. Nej, jag lyckas inte. Där ja. Help. Oj. Help. Help. Han bara, sounds cool. Me, behöver... help. Branch. Vad fan, branch? Man måste plocka branches från marken. Det är lite töntigt, men okej. Okay. 2 4 Ja, men krokodil. Helvete. Oh, ska du döda den? Jag vågar inte. Jag dödar den. Det är lugnt. Ja, yeah, hur stark är Ottebrand? Bara nita sönder ett träd. Ja då. Chop. Jävlar, ska du dö? Ah. Du slår med knytnäven bara. Jag slår med hackan. Ja, ah, jag såg inte att det här. Vi måste ha mat. Ja. Yeah. Den försvann. Ja. Jaha. Ah, ja. Spend knowledge points behöver jag göra. Nu är mitt i natten och jag har ingen... Oh my god. Kan jag få en pinne till så jag kan ju ryxa? Jag är Ottebrandseld. Har han gjort med? Det var rubbs. Construction. Har du lärt dig någonting? Något byggare? Oh, shit. Starving. Oj, ska du köra food vapen? Food poisoning, oh my god. Ska du köra vapen och göra construction då? Ja, sure. Jag lär mig construction, så. Oop. Bygg en eld så vi kan grilla kött och äta. Ja, så. Nu ska vi se. Eld. Här. Jag måste ha pinnar.
Man kan i alla fall plocka saker samtidigt som man har vapen i handen i den här, till skillnad från Ark. Det var ett jävla helvete. Chop, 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 chop. Erotis. Nu hoppar han ut, han dog. Ja. Craft, nu blir det eld. Nu jävla blir det eld. En massa seeds här också. Kan man äta dem? Nej. Var är elden då? Oh, där. Nu ska vi se. Boop. Titta. Jag har lärt mig lite stenvapen och stensvärd och vad heter det? Bågen har jag lärt mig. Gött. Kläder kanske. Armor. Så alltså, den där krokodilen bara försvann. Det tyckte inte jag om. Såg du också det? Ja, precis. Liket bara försvann. Mm. Men vad fan är det här? Den här kräver requires level 10 kräver. All right. Repair hammer. Det kan jag redan. All right. Lärde du dig elden eller? Ja, det gjorde du. Ja, den är bakom dig. Det går ju lite snabbare att hugga ner saker och sånt och samla grejer än i Ark i alla fall. Mm. Oj. Jag försöker göra de här journey-grejerna. Så nu måste jag get a dedicated weapon och sen eat a filling meal. Oh my god, get fuel. En stone pick, det var tydligen inte a dedicated weapon. Okej, där var tog köttet jag la i? Fan. Fick du kött? Ja, det är bra, Mikael. Landstack. Jag hade kött från krokodilen, för jag tror jag högg den med. Jaha, då därför försvann. Otterbrand, han är ju medvetslös här. Ja, han har ju stuckit. Nu har jag food poisoning. Jag med, jag svälter. Vi kanske måste äta Micke. Jag tror inte vi kan faktiskt. Kan man inte? Jag kunde inte interagera med hans lik. Ja, vad besviken jag blir. Mm, det är dåligt. Typiskt dåligt spel. Jävla villa som man har byggt här, för det känns som att man är på semester om man kollar på det här huset. Ja, men lite så medelhavskänsla. Ja. Men snart har vi också en villa, kolla här. Jävla vad snabbt trä brinner dock. Kolla nu. Hopp. Oj, ska vi bygga här alltså? Ja, jag vet inte. Men vi måste äta någonting. Det är någon som har byggt ett altare här. Ja, jag ska se till så vi kan försvara oss. Branch. Här finns några ägg här. Jag tar dem. Funkar va? Ja, här finns det sån, finns någon slags liten sköldpadda här också. Jag dödar den. Ja, jag håller på att svälta igen. Det stora blir varg på mig. Jag kommer dö nu. Aj då. Gick du upp i skogen här eller? Ja. Ja, det var dumt. Kanske skulle haft ett riktigt vapen innan dess. Ja, det här går inget bra. Hej då. Jag plockar lite ägg här. Ja, kom inte hit. Det här blir inte bra. Jag kommer dö. Hur långt springer de efter den här? Ja, nu stack den. Nej, han stack. Okej, jag ska försöka laga det här. Göra mat av det här ägget. Nej, nej, nej! Hörru du, fan! Nej. Oh my god. Nej. Man kan inte döda dem, Peter. Nej, men jag blev arg för att jag tog ägget. Var det ägget igen? Ja, det var nog. Nu är den där borta. Den är borta vid våran eld och bara yrar omkring. Jag började öknen igen framför en supernaken medvetslös kvinna här. Och du satte inte spawn point på spawn. Nej, jag glömde det. Nej, just det. Och det kanske inte jag heller har gjort, helvete. Men jag började vid bron nu i alla fall, så jag är närmare. Mm. Alla är medvetslösa. Det är hela bisarrt, det är en jävla öken med medvetslösa människor överallt. Det är jättekonstigt. Så, spawn point updated. Men alltså, det här monstret här har ju flyttat till vårt hus nu. Och är där. Och är man kan sparka med här också. Mm. Vad känner sparken till? Jag vet inte. Som sagt, det här måste ha flyttat till där vi bor. Vi får väl helt enkelt hitta någon annanstans att bo då. Ja, det känns så. Vad fan. Jävla skitspel. Vi springer runt här som en jävla Ben Hill-sketch. Är de här
Okej. De är snälla så länge man inte typ rör deras ägg då. Ja. Rör inte äggen. Men du, dina armar har trillat av. Ja, jag såg det. Jag gick sönder som satan när han slog mig. Can't loot this body. Jag kan inte loota dig. Wow! Vad händer? En Hyrkanian Exile håller på att försöka försvara mig. Nej fan, jag hoppar på nitad här. Nej. Jag kommer bort till dig. Han jagar mig. Bakom dig, Niklas. Va? Nej, han stack igen. Okay. Det var en Hyrkanian Exile med ett svärd där som attackerade mig. Men det är NPC va? Ja, det måste det vara. Ja, det är det. Ja, det är ju inte PvP här. Jag tänkte försöka äta mig mätt på vad heter det? Insekter här. Ja, det är det man får äta typ. Mm. Jag hittar inte så mycket dock. Då regenererar man ju hälsa också när man äter. Ja, men det är den här igen. Jag tror jag kanske har ett ägg i. Ja, det har jag. Det är roligt att du bara kutar. Alltså jag tror inte att den någonsin kommer sluta jaga dig. Ska vi simma över här? Jag släppte ägget nu för helvete. Chill. Wow. Peter, det här går ju bra. Så, nu går den där. Nu verkar den lite lugnare. Jag släppte ägget också. Uppdatera din spawn point här. Okej. Okay. Du bara klicka på. Eller trycka E på den. Okej, det var det. Nu är den på väg hit igen. Men jag tycker att efter att jag släppte ägget nu så borde han vara, nej, hata mig. Eller vill döda dig. Jaha. Vill döda dig. Jag tror vi får flytta härifrån. Ja. Har claimat det där stället som revir. Jävlar vad det kombatrullar där borta. Ja. Kan jag? Oh, you gained a level. Jag kommer. Jag hjälper dig. Jag har tagit typ en tiondel av hans hälsa, så det är lugnt. Akta! Aj, aj, aj! Du har nästan tagit ner till hälften. Jag springer, kajtar! Oho. Jag har typ noll hälsa kvar. Men det är lugnt. Du, det här kommer gå så jävla garanterat. Nej! Du tappade armarna igen. Underarmarna bara trillade av. Nej, jag dog också. Vi spanar de fyra. Undrar om han reggar HP nu då? Säkert. You were killed by Kappa! Heter de Kappa? Oh my god. Ja, jävlar. Kom då! Slut på stamina när man rullar så där mycket. Ja, min yxa är trasig också. Åh, vilken jävla kombo! Ja, den regenererar inte den. Fan vad gött. Då kan vi ta den här jäveln. Lätt. Spawn cheats. Ja. Max DPS! Han kör sin stora attack. Yeah! Yes! Savory flesh, hide. Fan vad gött. Du, kolla här dina underarmar. Jag såg att de bara plopp. Jag fick ha kvar mina. Okej, okay, ska vi lägga eld här och så tar vi savory flesh. Hur gör man nu då? Play, man trycker på play-knappen. Ja, play-knappen så delar ni av det. Makes sense. Grill steak, fan vad nice. Och tack och truck börjar följa vår kanal också. Välkommen. Kul. Välkommen. Kommer det en liten sån där plupp då? Mm. Det börjar jag gjort. Jag ser faktiskt inte streamen i OBS nu. För jag har Streamlabs alertsen och så har jag dashboarden på ena skärmen. Ja, ah, okej. Okay. Jag glömde att titta. Riktiga pro-streamers har väl typ 6 skärmar. Vill du ha shredded roast? Du kan få det av mig. Ja, det vore gott med lite mat. Hej. Mm. Varsågod. Shredded roast. Jag har också roast. En grill steak. Den ska jag äta. Nu ska vi se. Vad har vi här nästa? Jag vill ha plant fiber, branch och twine.
Och twine gör man utav ännu mer plantfiber. Så jag ska ha massor med plantfibrer. Är det... Jag behöver massa branches. Nej, man får, jag får samla så här va? Ja, plantfiber kan du nog bara samla tror jag. Ja, då är det. Behöver en yxa till. Hallå, yxa. Där. Vad vill du ha för vapen? Vill du ha ett stensvärd och sköld? Eller vill du ha en pilbåge? Jag tänkte köpa pilbågen, ja. Då kan jag köra en närstiva. Ja. Jag köper lite sten här. Oh, aloe vera. Det är bra mot solskyddsfaktor. Undrar om vi kan göra det. Mm, du har inga kläder på dig så vi kan behöva det. Men den här jäveln är ju död nu så nu måste vi kunna ta fanskapets ägg här. Nu har jag ägg på mig. Uh-oh. Två ägg. Jag lovar att det kommer spana någon jävel. Ja, precis. De måste spana och kommer som jävla kappa inkvisitionen kommer. Tar våra anus. Eller vad nu är de gör. Kappa med någonting. De gör någonting med anus i alla fall. Pretty bad. Kommer inte riktigt ihåg vad det är. Kappa är ju en Twitch-emote också. Ja, just det. Då är det någon snubbe ju. Vem är ja, det? Liksom? Ja, det är sarkasm i alla fall. Ska vi signifiera typ. Mm-hmm. Får vi något tillagade ägg här nu då? Det min penis fladdrar i vinden. Jag har inte satt på mina kläder. Verkar inte hända så mycket när man... Jo, men du får lägga i grejerna och så trycka på play-knappen. Jo, precis. Så kommer jag det. Spelet. Den har redan dragit inte... två utav mina träd. Så ägget verkar inte gå till laga. Jag vill ta en lång jävla tid. Okay. Vi låter det brinna klart. Förstår. Nu har vi en liten foundation här. Jag hugger lite mer. Jag gör lite små rep, ja. Det är bra, så vi kan binda ihop folk. Sen. Ja, det måste man ju ha. Vi ska också lära dem till jogg. Du säger jogg? Jag har ju min isgud och plisa också. Nej. Vi kanske inte håller på med human sacrifice så mycket dock. Nej, men det gör jag. Okay. Jag tänkte att jag skulle äta upp folk. Ja, men här råder religionsfrihet så jag dömer ingen. Det går ju lite smidigare att crafta i det här spelet faktiskt än i Orange. Ja, det är lite mer intuitivt kan man säga. Pinnar. Det här med branch, vet fan hur mycket. Det, går det att harvesta det från träd? Eller måste man ja, om du hugger med yxan på träd så får du branches också. Yxan på träd, branches, okej. Okay. Wood och branch då. Ja, men där kom. Bra. Du hittar den, va? Mm. Nu ska vi se här. Åh, hej. Åh, ho. Alltid lika kul att titta på crafting-spel, tänker jag. Där i början. Superspännande grej. Säkert när vi inte har en jävla aning om vad vi håller på med. Ping-pong, ping-pong. Det tar i alla fall ingen stamina och harvesta grejer, det är bra. Ja, det är bra. Man kan crafta samtidigt som man springer omkring. Okej. Okay. Det här var lite av en curveball tycker jag. De tycker att jag ska... Fan. Jag måste ha fjädrar för att göra pilar. Ja, men här har jag inte sett några fåglar. Nej. Det är lite konstigt. Mm. Undrar om jag ska ta och googla det kanske. Googla it. Just det, kappa. Nu skriver Anna Fox här att kappa. De dricker folks blod. Och sen äter de deras lever. Och så får de sin kraft genom att plocka ut en magisk boll som sitter i anus på folk. Ja, alltså det. That's amazing. Den magiska anusbollen. Okej, men det ska tydligen finnas mycket så här buzzard nests och sånt i noob area så man får bara leta lite. Jaha. Okay. Det kan väl inte vara de här. Det här är inte buzzard nests där vi tog. Nej, det måste vara kappa näst. Ja. Om man klättrar lite kanske. Ja, kanske. Oh. Ja, det var bara jag. Chilla man. Vad en lill kappa här uppe. Om man kan ha igen. Det kan man. Men det var ju det som hände innan att jag attackerade en lill kappa och så kom det en stor kappa.
Så det kan vara farligt. Jag klättrar lite. Oj. Jag craftar lite mer här. Nästan stor kappa. Någon har byggt sån jävla villa här alltså. Shit. Ja, den är sjukt imponerande. Ja, verkligen. Yeah, jag hittat buzzard nest. Fjädrar. Ask and ye shall receive. Fan vad härligt. Branch, stone och feathers. All right. Nu dismantlar jag campfiren för att jag behöver den platsen. Ja. Get a dedicated weapon vill jag att jag ska göra också. Och fine, eller perform a heavy finisher with a weapon. Jävlar. Ja, just det, finishers. Finish him. Return to inventory. Kom nu bedroll så går vi. Kom nu bedroll. Så, nu ska vi se här. Bedroll. Vad där. Så campfire. Jag behöver sten för det. Kom nu stenen. Vad är liksom slutmålet i Ark, så ska man liksom rida på dinosaurier, samla dinosaurier och sånt. Vad ska man göra i det här? Ja, det är ju utforska och det finns ju massor med evil temples och grejer som man kan utforska. Ja. Så det är typ så endgame raid content och sånt som man vill hitta powerful items. Sen så kan man ju frammana sina gudar också, deras avatarer, och ha så stora strider och grejer. Balt. Är det där man har de här vad heter det? Templet till, eller inte templet, vad heter det? Ja. Vad fan heter det? Jo, men det är templet. Ja, precis. Det är alltså altaren och sånt där, ritualer och skit. Ja, precis. Jag måste ha lite mer sten. Vi ser sandstone wall. Nu är det där. Sandstone wall. Oh, kul crafter. Fyra. Här, nu sätter jag en campfire inomhus istället. Så. Bra där. Man vill alltid ha öppen eld inomhus. Det är alltid bra. Hej grodan. Tjena grodan. Roligt. Vi kallar vår ena katt för grodan, så det blir roligt. Ja. Lite grodan i streamen. Eat a filling meal. Nu ska vi se hur det här går då. Jag kraftar fyra pilar. Jag hoppas pilar är sånt som man verkligen måste och kan få tillbaka från sin pilbåge. Pop. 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 Nu snart. Har vi snart ett hem här. Jag vill ha massor av. Fan vad du fixar. Jag ska fixa ett svärd och sköld åt dig också. Jag vill inte ha... Jag lät det såna Arabian Nights. Musiken. Musik. Ja. Stone. Har jag tappat bort dig, Peter? Eller är det bara väldigt... Nej, jag är här uppe. Jag är väldigt närheten. Så det... Eller? Hör du mig? Niklas kanske inte hör mig. Han hör mig inte. Jag hör Niklas. Du får skriva i chatten där kanske. Hör chatten, Peter? Det är bara jag som inte hör Peter. Ni kan ju säga om ni hör mig i chatten, men jag tror att ni hör mig. Jag hör ju Niklas. Oh nej! Mera trä! De hör oss bägge två, det är ju bra det i alla fall. Vajsing hos Niklas. Jag hör inte Peter, vad konstigt. Får kolla Discord. Om du har kukat ur. Gör det ibland. Testa det igen. Vi måste ju kunna prata med varandra. Discord.
Ja. Hör vi nu? Ja, ja. Ja. Reconnect och disconnect. Ja. Jag blir död av krokodil. Wow. Oh, du har pilar och grejer. Ja, det är 36 pilar varje nu. Jävlar, kan jag kajta den här även. Jag blev fatigd utav att skjuta pilar. Oj, ja det blev jag också. Död av krokodiljävel. Åh jävlar vad han var tuff. Ja, nu är det så. Nu är den död. Item Marvelous broke. Corpse. Bone, fangs, all the things. Nice. Tjena player power, what's up? What up? Så. Bra där. Kolla här. Får se, jag behöver mera. Alltså kan man, kan det här liket försvinna någon jävla gång eller? Ska bara ligga där utan armar? Det är ett lik som ligger i vägen. Det ligger massa lik ju. Nej, det ligger inte i vägen, men vi har en massa lik här. Ja. Jag vet inte om det är någon server refresh då, eller något som tar bort dem. Men... Mm. Då får vi ligga och skräpa. Här är fler ägg här, vågar jag ta dem? Jag ser ingen kappa. Nej. Alltså, ja, jag kunde ta dem i alla fall. Och sen så. Men... Här är en liten kappa här, jag ska döda den. Fan. Jag ser ingen stor. Ja. De kanske kan kalla till sig sådana på vissa avstånd. Nästan. När jag dödade den. Ja. Mördare. Ja, det är jag. Det är under kontroll här också. Ja, det är det. Eller ja, halvt. Sådär. Jag ska laga lite mat här. Men vad är det jag saknar? 20 sten. Branches har jag. Twine har jag sin i helvete. Kan man kombinera branch, ägg, stone, twine och kött, okay, ja, är frågan. Craft all, craft one, whatever. Jag kunde göra ett svärd åt dig, det är på G. Oh, nice. Oj, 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 så, stopp. Vart är du då? Jag är här. I ja, du stod där i huset. Men ja. Fan, vad, det var lite märkligt dock att de där pilarna verkade ju fan gå åt alltså, när man sköt på krokodilen. Den verkade tåla många här. Ja. Ska vi gå och döda en människa? Loot bag. Så. Loot all. Jävlar, nu du. Stone mörda så. En människa. Det är i och för sig sånt man ska göra i det här spelet va? Det står en tjomme över vattnet här borta och vevar. Han verkar vilja bråka. Ja, jag ska försöka. Så. Stone sword, jag fick något annat. Jag fick en sköld också. Ja, hur equipar man den då? Det är bara att lägga ner någon av siffrorna och trycka på knappen så får du upp den. Jaha. Lägg den där. 8. Sådär vet du. Och så svärdet. Oj. Jävlar. Och det blir tredje person automatiskt när man... Ja, när man slåss igen. Man har... Mm. Den här jäveln så står det på andra sidan. Ja, vad vill han då? Ska vi komma och kajta honom? Ja, gör det. Så man kommer simmandes. Va? Ja, man kommer simmandes. Criminal scum! Nu jävlar. Jag drar. Nej, ja, jag kan fan inte träffa. Han kommer också. Nu jävlar ska han få. Vi har fler folk vid elden där också. Försök att inte dra till höger där. Utan ta honom här ute. Är det någon som har byggt ett jävla hus här? Wow! Jag fick syn på det direkt. Ja. Försöker vi inte träffa dig också? Ja, just det. Men det är då lugnt eftersom det är PvE. Du, det här var ju svettigt. Jag vet liksom inte hur man... Det står ju thumb. Mouse-button pilar som man ska... Jag kan inte blocka liksom. För att det är typ fel så här, knapp. Aj, aj, aj. Fan vad man gasar av att stå och skjuta pilbåge också. Ta mig yxan. Men vad fan dö då? Aj, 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 han gjorde sin jävla finisher på mig.
Aj, helvete, så är han nu. Kan jag äta honom då? Och så äta hans lik. Ja. Hade han några grejer eller? Han hade lite pilar? Ja. Något runt light dye colorant. Fick du några pilar eller som du kan droppa? En. Här. Eller ett, vad det nu är. Är det ett koger eller? Nej, jag har 7 pilar kvar. Herregud, han tog stryk. Mm-hmm. Jag är nästan död. Det här verkar vara något Temple of Mitra här eller någonting. Jo, det är Shrine of Mitra. Det är någon som har byggt det. Ja. Hur får man koll på Conan lore? Är det böcker eller är det liksom... Ja. Det är, är Conan främst böcker? Ja, det är det. Är ju Robert E. Howards short stories. Så. Just det. För, jag menar, för gemene man är det ju oftast filmer liksom. Ja. Det är det jag har sett. Ja, precis. Men om man har läst det, är de här, det finns ett gäng från 1920-talet som E. Howard skrev då, som de har baserats på. Jag har väl läst dem säkert 2-3 gånger. Jag tycker de är så jävla roliga. Balt. Väldigt kuriosa, väldigt brutala, så att, väldigt i tiden också. Det är så, precis som H.P. Lovecraft, så är det så här, massor med så här urbota korkad rasism och grejer som, ja, men såklart. Som man egentligen borde typ inte läsa böckerna för. Men det... Pajlen är här också, hej Pajlen. Hej Pajlen. Måste ha lite mer insekter som vi kan käka. Handful of insects. Vad ska man göra med alla seeds? Man får så jävla mycket seeds. Seeds kan man ju, precis som i Ark också då, plantera, va? Alltså han snubben som sitter här vid elden. Ja. Tror du att han har vapen eller kan vi döda honom? Jag har ju bara halv hälsa visserligen. Ja, nu försöker vi igen. Han hade en... Ja, men det här är lugnt. Det är lugnt. Curse you! Oh, jävlar, han tappar armarna. Han tappar också underarmarna. Curse you! Jag tar alla stenar här. De behöver vi. Vårt hus. Aktivt uppsökande rånmord. Vi har blivit banditer så fort. Det här. Rånarna på sten... Du, här är kaniner här. Ja, jag fällde en och... har lite cringe. De är inte så folkskygga. Nej. Lyckas fälla en också här. Oh, jag fick lite hide från kaninen också. Nice. Ja, just det. Jag har också lite hide. Behöver du det? Till att göra kläder kanske sen. Men jag behöver nog kanske till ett vattenskin. Eller sånt. Det kan man ju crafta ett med. Ja, precis. Precis, ja. Sealed water skin. Jag behöver mer hide till det. Jag fick inget kött av kaninjäveln. Bra, feral flesh borde man ha. Du får slå på kaninerna. Jag gjorde det. Ja, skitsamma. Jag har ätit massor med insekter nu. Nu har jag 3 enheter human flesh och en enhet skin fick jag från den också. Som jag kan använda och göra påsar av. Som människokötspåsar. Jag tänkte, vi ska inte dra och grilla det här köttet hemma. Det kan vi. Det gör vi. Jävlar. Det är någon. Nej! Läskigt, så här, våra lik spanade in. Ja, jag ser. Bara, jag ser också. De ställer sig i korsställning så, och sen så ramlar de upp. Jag tror det var någon och hängde hos oss liksom. Ja, det var en successful raid över Rilla Pölen här. Vi simmade över till fiendeland. Ja, dräpte 2 män. Men om man gör så här då, vi hackar sönder de här liken så borde de försvinna. Ja, kan man göra det? Ja, det får jag. Får du supermycket human flesh. Åh, oh, fan. Men det är ju rigor mortis, can't harvest. God damn. Nej. Ja, men kolla, human flesh, det ska vi äta. Fan, vad gott. Men får jag grilla kaninkött här först igen? Jag vill ha... Det är typ lite samma logik som för veganer liksom. Du får inte fritera veganburgare i kycklingfritösen liksom. Nej, det är ändå... Så vi väntar med, så får jag göra... Jag gör kaninköttet först, så får du göra din lite mer ohygieniska matlagning efter mig. Jag är ändå jogg till ben. Ja, precis. Ja, men som sagt, religionsfrihet. Du får vara kanibal om du vill. Jag får äta ditt kött. Ja, precis. Jag skriver i, det är som att vara organ donor, så här, men i kanibalvärlden så fyller man i också. Bara, ja, det är lugnt om ni äter mig till söndagsmiddag. Ja. Does he have a cannibal card in his wallet?
Jag behöver lite mer sten till. Ja, kan jag laga mat nu? Jag droppar lite mer human flesh åt det här. Jag vill inte ha det på mig ens. Ja, jag vill ha det. Du har en pil i kuken. Nej, du har den i handen. Nej då. Du har fortfarande inga kläder på dig. Nej, vad fan, det har jag glömt att skapa. Vad är det? Plant fiber behövs. Jag får gå ut och roffsa åt mig lite. Human flesh. Pajlen, vi har upptäckt att man kanske inte så här uppsökande ska försöka visa sådana kroppsdelar i streamen. Det är så här, det är okej om det är del av storyn i cutscenes och sådär, men om vi... Det är okej om det är någonting som bara händer. Ja, precis. Men om det visar sig att vi aktivt söker upp och visar Conan-dasen här, så... Känner du hur det luktar cooked human flesh här? Jag har gjort 4 stycken nu. Ja, för fan. Yeah. Luktar som någon gör chili. Lite mustigt. Människochili. Eller vad menar du? Vi hänger... Fan, behöver respawna lite stenar här. Men det kommer ju få i Kreuzfeldt Jakobs här nu. För att du vet. Den galna kosjukan. Ja. Niklas ska ju råka tappa höftskynket. Ja, oj. Nej, jag kan råka tappa höftskynket lite. Vänta, jag ska bara hämta lite mat först. Eller, jag tror ärligt talat inte att... Nej. Jag valde bort min nudity på den där. Men om vi gör så här. Nej, du har också... Här har jag höftskynke. Du har höftskynke. Ja, men för du har valt bort nudity. Ja. Då kan inte du se andra. Nej, precis. Nej, så ja, så klart. Ja. Ja, så blir det. På fegis. Boo! Ska vi se. Jag har massa shredded roast där. Bra. Ett fullt vattenskinn. Fan, det är inte så jävla tokigt där ändå. Jag har ju massa... Har du ett vattenskinn? Det har inte jag. Ja, jag hittade ju ett i öknen. Så tog jag det från mitt lik igen när jag dog. Mm-hmm. Men nu ska vi fixa lite kläder åt mig. Och min... supersnygga viking. Så, nu har vi snart ett hus här. Vi ska bara äta lite människokött och se vad som händer. Ljus. You are now the cannibal, står det. Ja, jag blev mätt och jag fick tillbaka en massa hälsa. Så det är ju bara positivt. Garden Exiles 2 av 10. Nej. Because of lack of penis. Ja. Alltså jag ser ju min penis. Så det är ju bara du som har en sämre upplevelse. Ja. Men det är bara för att skona folk från det här. Här har vi en liten sån där jävla kappa här. Jag ska ju åka på däng. Sådär också. Chopp. Så då. Rediga brallor. Jag ska nog klättra upp lite. Leta lite mer feathers. Jag tror det är det jag saknar till att göra. Mera pilar. Jag har ju glömt att höja mina stats och sånt där. Det kanske är för mycket på den. Kanske man ska göra. 10 points anspänt. Jävlar. Ja, eller hur? Creepshop på Omar Severe. Ja. Jag har fortfarande massor med människokött i... Jag maxar på min pilbågegrej nu. Och sen tar jag en till på... White, vad är det här? Agility ger Iron Endurance. What? Okej, okay. Ja. Jag har så 31 human flesh nu. Jag kan äta hela dagen. Jag gör lite mer human flesh om det är någon som vill ha. Om du blir hungrig så får jag säga till. Kör vi lite Zelda-klättring? Nej, Zelda-klättringen är så ful. Funkar bra då. Inverted thatch wedge. Oh, shit. Sandstone wall, sandstone pillar. Sandstone ceiling måste vi ha. Craft 3. Aloebär har jag. Eller inte bär, vad heter det? Aloe vera. Frö. Ja, inga bär. Göra lite starving. Just det, stats. Attributes. Jag tänker att survival är säkert bra att ha. You do not have to cook raw meat to avoid food poisoning. Den vill man ju ha. Ja. Det låter ju jättebra. Jag bara maxade på min accuracy så att jag kan få... Det konstiga med pilbågen dock är att det funkar inte som i något annat spel där. Du kan liksom inte hålla in knappen för att liksom hålla in bågsträngen så. Utan du skjuter när du trycker. Kul.
Det tycker jag är lite konstigt. Ja. Nej, okej. Okay, jag hittade precis att jag ljög. Det går att... hittade precis. Oh shit. Jag hittade funktionen som visar att jag ljuger. Mouse 2, så vad heter det? Håller man in så blir det mer stick mode. Det finns ett uppgraderingsträd som heter Apprentice Taxidermist. Oh. Man kan hänga upp huden på stoppa väggen. Djur. Fan vad nice. Men varför kan jag inte... Requires Weaver Stone Tools. Det har jag. Varför kan jag inte unlocka den här då? Jag fattar inte riktigt. Fan. Oh. Oh jävlar. Fallskadan är fan real alltså. Ja, den är livsfarlig. Alltså jag kan inte... Kan liksom inte lära mig, kan inte låsa upp mer grejer. Iron Tools står det att jag måste ha för att kunna låsa upp nya grejer, men jag kan liksom inte lära mig Iron Tools. Ja, men jag tror att det kan vara level cap. Om du letar rätt på Iron Tools så borde det stå någonstans. Jag hittar inte Iron Tools heller, men då kanske de inte dykt upp för att jag inte har nått level. Oh, jävlar! Man kan slänga sig ner för en klippa, men håller man in space så kan man ta tag i klippkanten och ändra sin... Det blir väldigt lågt i tak hemma hos oss. Ja, jo, det brukar bli det de här. Man får bygga två våningar och sätta tak på det i så fall. Mm. Men jag ville bara få den här, klara den här journey-grejen att get a dedicated weapon. Nej, inte, nej, fang som shelter menar jag. Bone arrows kunde jag göra också, jävlar. Och flinthead arrows. Jag behöver ju göra ett sånt där vattenskid, men jag har inget hud. Jag behöver två hudar till. Här har vi en krokodil här. Ah, bone arrows behöver inte behöver inte feathers. Det är flinthead arrows som behöver det. Interesting. Jag fightar som en liten krokodil här. Wow. Form of heavy finisher, hur fan gör jag det då? Jag sparkar krokodilen i ansiktet. Fyller den med pilar. Aha! Journey step completed, cripple an enemy. Fan vad gött. Man kan ju göra kombos och grejer här. Ja. Och där gjorde jag en heavy finisher. Så riktigt ball ut. Yeah. Så det är lite mer spännande combat i det här än i Ark. Ja, faktiskt. Lite mer involved. Det är lite mer som det där MMO:t. Precis, Age of Conan. Ja, precis. Det var väl grejen i det att man kunde... Man hade block åt olika håll och grejer. Mm, precis. Ska vi se. Jag skulle behöva göra en sån där storebox. Det kan jag göra. Wooden box. Då behöver jag 100 trä. Vad i helvete. Ah, ja. Jag går ut och choppa dem. Pick, bock, pick, bock. Ja, okej. Okay, man får typ 3-4 trä för varje hugg på ett träd. Så det var inte så farligt. Vad ska jag lära mig här nu då? Ska vi se... wooden box 100 trä. Jag har 73. Nu jävlar. Violence är en lite sugen på det här spelet. Ja, vad vete fan. Ja, jo, men jag säger det. Det är dock Conan som blir automatiskt coolt. Det, och det stämmer ju. Har Pylen läst i Howard-berättelserna? Jag har ju läst dem 80 gånger. Och har ju Conan-rollspelet hemma. Och har spelat Age of Conan massa. Jag kan ju allt om loren nästan. Ja, allt ska jag men säga. Du sa att det är så här Pangea-kontinenten, men det finns liksom inte dinosaurier och skit. Nej. Nej, utan det här är liksom innan alltså under istiden då, så det är längre bak än vad vi skulle minnas nu typ. Det är det som är grejen. Det finns alla olika liksom nationaliteter i det här spelet har ju så föregångare, de ska likna våra raser. Du har ju så här Stygia är ju typ Egypten och sånt. De bara dyrkar ormar och har massa med pyramider och grejer. Vilka är Jogg då? Jogg är en gud, men Jogg är någon slags kannibalgud. Jag vet inte vad han tillhör. Jag tror inte att han har någon del av folket. Så här. Det kanske är i typ...
om det är Zamora eller någonstans där de dyrkar honom. Jag minns inte riktigt. Jag ställer en låda här i hörnet. Så. Store goods. Du kan lägga in. Men alla de där nationaliteterna och sånt, det är extremt så här typ rasistiskt stereotypa egentligen. Typ såklart. Att du har, ja, typ hyrkanierna är ju mongoler och sånt där och har bara alla de attributerna som man ser i. Alltså det är som det ska vara. Bevisat, ja precis, byggt på något som är skrivet 1920-talet så. Jag måste nog binda om block. Nej, control ska det vara. Okej. Okay. 8 1. Ja, ah, okej. Okay. Jag måste blocka en attack från någonting. Vad är målet nu? Fan, måste lära mig även där boxmaker, skirmisher, kanske lära sig stone daggers och sånt. Kan vara bra. Stone pick, stone hatchet, vad är det jag håller på med? Jag håller på att bygga tak, så var det. Takläggare Niklas. Takläggare. Ja, behöver sten. Vi har ju harvestat alla stenar som finns här omkring. Det är inte så bra. Får liksom ta mig långt bort nu för att hugga sten. Mm. Äpplen blir hungrig, behöver äta lite människokött. Så käkar vi två vader. Ja, det är alltid vaderna. Mm. Det måste ändå vara en bra. Det är som någon slags en liten filé. Så. Precis. Och ser kanske lite seg med sån muskel. Jag tror att människor kött överhuvudtaget lär vara ganska segt. Ja. Nej, man kan inte hugga berg igen, bara så du vet. Man kan bara hugga sten. Det är så bra att de ändå har fundament som man kan som man inte kan ha sönder i spelet. Det var tråkigt om man kunde gräva sig ner under kartan. Just det blir någon sån här jävla Red Faction. Precis. Liksom. Nästa level kan man börja lära sig armor. Då kan man göra armor's bench och light helmet padding och sånt där. Så det beror på level vad du kan lära dig också. Mm. Det är så här, mina nästa så här journey-grejer är att lära så här, equip a piece of light armor och sånt. Okej. Okay. Mm. Nu ska jag försöka ge mig på en stor kappa här. Okej, okay, jag kommer hjälpa. För ja, men det är ganska långt bort. Jag ska bara blocka en attack. Jag har det som sån. Aha. Så jag tänkte jag hugger en gång och så. Block. Yes, you have gained a level. Du, jag kan döda den här kappan själv, tror jag. Det tror jag nog. Säger jag nu. Du måste dyka vattnet, vad i? Jo, du gjorde. Aj, aj, aj. Aha! Det var Råge som tipsade. Ja, tack för tipset, Råge. Hej, Neko. Där har du lagt lite grejer. Vart är du någonstans? Håller på och dräper. Jag är uppe vid brofundamentet här. Aha. Jag tror jag är med inåt kartan. Aj, aj, aj. Vi ska utforska sen. Mm, det tror jag också. Jag ser en jäveln. Sätt ett långt skott på honom. Jag gör det. Ja, död. Nice. Det är ganska bra. Ah, hej. Hallå, not bad, stanna. Not bad. Hide a bone. Sitt, sådär ja. Get a dedicated weapon. Vad betyder dedicated weapon? Jag vet inte. Är det något, kanske om man kan crafta något så... Oh, man kan tydligen göra skinning daggers också. Mm. För då antar att man får mer... mer... vad nu heter. Mer resurser. Förmodligen, ja. Precis. Kan jag göra det? Nej, det kan jag inte. Ja, nu kan jag lära mig... Oh, Thrall Taker. Thrall Taker är för... Vi kan ju göra slavar utav de här människorna som står runt eldar. Det är också en del av mekaniken. Ja. Man kan... Aha, slavar måste man ju ha. Yes. Det känns så viktigt. Furniture Maker. Jag är på andra sidan här nu över vattnet. Och sån där light... armor och grejer. Ja, precis. Men jag måste levela först. Jag är bara level 9. Huh.
undrar om jag kan... Har du försvunnit igen, Peter? Jag sprang över till andra sidan vattnet där. Ah, vad konstigt. Eller vänta nu, är det jag som har sänkt mitt ljud? Nu hör jag nog kanske. Du kanske hör mig? Eller? Eller gör jag det? Nej, det gör det kanske inte. Jag försvunnit igen, det är Discord som håller på att strula. Ett ögonblick så får jag reconnect och disconnect igen. Nu då kanske? Ja, fan vad konstigt det där är. Jag reconnectar och disconnectar när det händer så löser det sig snabbt. Ja, väldigt märkligt. Ja, oj, vad fan? Jag simmar i vattnet här. Gör det då. Fort. Man kan inte gå. Nej, vad är det, vad är det någonstans? Alltså förbi det där större huset. Alltså, nej, alltså, fan vad svårt att förklara var man är någonstans. Vid bron? Nej, inte vid bron. Åt andra hållet. Dit där krokodilen brukar spana. Förbi det huset. Ja, där. Jag ser dig. Hoppar omkring. Det finns mer folk här. Oh, ska du döda då? Det tycker jag. Här sitter en pil i luften. Jo, min. Ja. Vi ser, vad är de då? Ja, på andra sidan här. Jag kommer. Jag börjar lära mig hur man slåss med närstridsvapen. Så man kan sneak attack med pilbågen här. Men det är bra, vi kan behöva lite mer människokött. Bra, jävlar vad du fuckade upp honom. Han gjorde T-pose innan han dog. Ja. Chop, chop. Human flesh, severed leg. Vad kan man göra med den? Fan vad spännande. Jag vet inte vad ni kan hitta på riktigt med den. Jag står till tjomme här nere i vattnet. Severed leg. Det är ju för fan ett ben. Åh. Eller vad säger jag, ett vapen. Kolla här, Peter. Jag håller på att snipera den i vattnet här. Jag kommer här med mitt ben. Det är fan vad sjukt. Vad är det? Jag råkade... Bra simanimationerna blandas in i allting. Sunder an enemy. Jag sundrade honom med mitt ben. Sunder. Jag tror att... Jaha, nu drunknar han där så vi kan inte... Jo, jag lyckades. Jo, jag fick en skalle hittade jag. Du har snart, kan jag snart bygga en helt ny människa. Journey step completed. Get ahead. Head get weathered skull. Jag tror inte det. This is a skull taken from a dead enemy. Okej. Bra. Det är bra. Då är... Jag har två pilar här till dig, Peter. Jag släpper dem. Ja, oh, nice. Men ja, skalla till fiender ska man ju ha. Är... Ja, ja. Hear the lamentation of the women och så vidare och så vidare. Ja, precis. Jag vet inte, finns det inte konsol? Jag tror inte det, va? Det känns inte som att man ska göra det. Xbox då? Fan, om det inte gör det. Jag är inte helt runda, men jag tror fan att det kom samtidigt liksom nu, att det släpptes nu den här veckan. Ja. Då när det kom på riktigt, så att säga. Ja. Inte helt runda, men jag tror det. Hold my beer när jag klättrar upp för den här enorma väggen. Wow. Hejdå. Så ser jag det finns här uppe. Undrar min stamina är inte att sluta när jag ser så jag ut. Jag tar emot dig när du trillar, Peter. Oh my god, det här är kört. Och du, här låda här, en loot chest. 15 sten och 16 ben låg det i den här lådan. Jag kan inte regenerera min jag får klättra neråt så det kommer jag ramla och dö. Mm. Nej, ja, jag överlevde. Lever du? Mm. Hittar du något i lådan? Ja, de hade lagt en massa stenar där i. Och lite ben. You're over-encumbered. Men då får vi bygga lite... Det tak här. Jag tycker att det borde fan ha levlat till level 10 nu. För äta några vader. Nej. Jag har fan inte gjort det så. Ja, jag det? Jag är level 12. Min jävel. Kan jag fortfarande inte se iron tools. Det är lite konstigt. Nej, jag kan inte se iron tools i min lista liksom. Nej. Okej. Okay. Kan du det? Nu, där var den. Jaha. Det här var ju vansinne. Jaha, det låg inte under cornerstones. Nej. Nej. Skit i det då.
Requires level 20. Så lite sten. Shield framer. Nu ska vi se. Twine, fan. Torchbearer. Requires torch. Bedshaper. Bedshaper, va? Ja. Thrallmaker, Bedshaper, Tanner, Warrior. Aha, Bedshaper, okay. Han kan göra sängar då. Det är som ett yrke man kan få. Apprentice Stairmaker kan bli. Kolla de här vapnen då. Blacksmith. Va? Vad har du gjort? Oh! Jävlar! Jesus! Hur gör man finishes där? Är det med... Högerknappen. Högerknappen, ja. Så du typ hugger så här tre gånger vanligt och så... Så här. En. Två. Tre. Så finisher. Okej, okay, om jag gör det då. Så är det en, två, tre. Och så finisher. Nej. Jajamän. En, två, tre. Kanske två då. Där var det. Ja, två var det. Mm. Ja, det är bara att trycka två gånger och spamma på den knappen. Coolt. Jävlar. Med benet. Med benet. Det står still och så. Fan, det ser fan inte klokt ut. Det är som helvete alltså. Byt genast då. Kan jag grilla den? Mat hur mycket mat som helst. Men klättra upp för den där stora väggen var ju dumt. Man kan väl klättra upp på typ plattformar så här. Och sen så måste man väl kunna ta en paus där. Är vi på väg någonstans eller? Det kanske vi är. Jag tycker vi kan utforska lite. Ja, det kan vi. Där. Nu har jag coola vapen liksom också. Ja. Jag har lite mat med mig. Ja, jag har 21 vader. Oh my god. Grillade vader, så det är lugnt. Vad var det för daggers du gjorde? En stone daggers på vanliga. Nice. Du. Det här är som Zelda, exakt som Zelda det spelet. Ja. Det här är Zelda. Ja. Fast i Conan-världen. Ja. Det här är Zelda till PC. Fan vad fult det ser ut när du klättrar. Du bara så här hänger liksom en meter ovanför stenen. Ska se om det finns någonting här uppe eller om det är typ... Jag tycker om en sån här utforskning. Det är som en vov när man försöker klättra upp för världskanterna. Mm, när Skyrimade upp som... Det var väl shamanvargen som var bäst att göra tripp, sånt med. Typ. Oh, hoppas inte att jag har tagit vatten över huvudet nu. Aj, aj, aj. Nu har jag kanske gjort det också. Kom igen. Aj, aj. Kanske. Hej då, nu trillar jag. Åh, oh, nej. Oh, I made it. Du klarar dig? Alltså, jag trillade ner, men jag lever. Jag har typ två i hälsa. Jag får nog stå här en stund. Jag har fan kommit till en bra jävla platå här. Nice. Jag får äta några vader så blir jag nog pigg igen. Mm-hmm. Jag har inget vattenskinn, så jag är så jävla varm hela tiden. Kan jag göra ett vattenskinn nu? Ja, det kan jag göra, men jag har inget vatten att ha i den. Gamar grej. Jag undrar vad man kan göra med den här dödskallen. Du lär ju definitivt kunna typ bygga något altare eller sånt där. Ja. Det kanske behövs för att bygga ditt altar av jogg eller så. Mm, så kan det nog vara. Jag fick ont i magen. Så det så, you have a tummy ache. Nej, your stomach hurts. Jag vet inte varför. Fan, det är massor med folk här uppe i bergen. Nej då. Och antiloper. Är det någon som står här? Ja, det är jag. Är det du som står här? Ja, det är du. Det är folk här uppe. Uh-oh. Attributes. Undrar om vi kan döda dem, eller om det är någon slags bergs-sensei som bor där uppe. Nu har jag fått en perk. Survival. Jag kan äta rått kött nu. Utan hell yeah. Att få ont i magen. Så, strength. Det verkar vara någon jävla typ NPC-tillhåll här uppe. De har... Du dödade väl någon? Ska se om man kan äta en rå människovad. Ja, det kunde jag. Fan vad gött. Fan, de går och patrullerar här uppe. Jävlar, vad långt upp är du? Ganska långt. Du sover det gick, va?
Jag tror det. Jag klättrade upp där du stod och hoppade innan. Mountain har faktiskt överfall på de här asen. Här, bakom där dig. Borta. Bakom dig. Är det, var det du som satte dig? Va? Uppe på berget bakom mig här. Ah, där? Ja, det var en NPC som var där borta. Här uppe ser jag, har sett två pers här uppe i alla fall. De har en eld och grejer och lite inhägnader och sånt. Det verkar som att de typ bor här. Oh! Ja, man kan ju så här ta tag i... Ja, i kanten precis när man ramlar. Ah. För att hindra sitt fall. Allt. Jag behöver äta min sista köttbit tror jag för att regenerera lite. Jag åt några vader. Jag har massor med vader om du vill ha. God, don't tempt me. Du kommer ju behöva äta dem till slut. Jag äter alla insekter också. Jag gör det. Okay. Så, nu är jag uppe här. Här är någon slags lik här. Skelett. Det var en kille som patrullerade här med. Han sitter ner där. Eller? Ja. Det här är en by, ja. Shit. Mina daggers. Ah. Man ska ju kunna så här locka hon. Kommer det till? Åh, oh, det jävla! Jag är nästan död. Stamina. Mm, jag behöver också. Kommer det till? Vad jävlar! Hon har inga kläder på sig. Orkskara av honom på mitten! Vad fan? Vad är det för spel? Det är, oj! Chop, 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 chop. Jag fick det rakt i bilder när jag gav snubben på mitten. That was perfect. Åh, oh, lite pilar grejer. Nice. Take on. Så här var en till. Vi är ganska lyckade på det här ändå med att infiltrera och mörda. Ja, jag ska trycka in mina vader. Ja, men fuck it. Ge mig lite vader också. Jag joinar kannibalkulten. Ja, men du kan få mina... du kan få några... nu ska jag säga split. Not enough space in your inventory. Oh, käft. Släng den här då. Den. Split. Oh, not enough space in inventory. Oh, käft. Split. Så, här får du. Cooked human flesh, okej. Okay. Alltså... It's the best. Oh, mm. Gott. Det är gott ändå. Mm. Det är fan nice. Det är fan flera folk där inne. Ja, men det är lugnt. Jag tror faktiskt att mitt svärd är bättre än benet att slåss med. Ja, definitivt. Stone sword är ju damage 12. Benet har också 12, men svärdet är vast. Jag har fortfarande bara hälften av min HP dock. Jag har lite så mycket plant fiber, det behöver jag inte. Ja, Raffne frågar hur det här spelet känns. Det har frågats 51 gånger, men alltså, nej, det är ingen som har frågat idag i alla fall, men jag menar, det är ju... Det känns som Ark, typ. Det känns som Ark. Kanske lite roligare, jag menar, det är lite brutalare, lite mer så här, men det finns ju potential så där, men det känns ju verkligen att det är en det är crowdfundat från början och så där. Det är liksom, ja, inga... det, just det är det, ja. Det är så här, fortfarande folk, när man dödar dem så ställer de sig i T-pose och sådär. Liksom det är inte slipat alls ännu, även fast det är släppt. Liksom. Men, vi har varit i early access i ett år typ. Ska vi döda alla här? Ja, det ska vi. Archer. Ja, det ska vi. Hon har två pilar i huvudet. Nej. Hon har satt dem i huvudet på. Journey step completed. Scouted just for the camp. Gain the level. Jamen. Oh, men det fan, de har ju stål. Oj, jag har ju lärt mig iron tools. Så jag kan ju använda dem. Nice. Kom då för helvete. Aj, jävlar.
helvete, det finns ju lootlådor. Satte sig, ja. Det finns pilar till dig om du vill ha. Det här är, det här är ett Temple of Yogg. Det här är dina... Det här är dina... Oh! Fränder. Betyder att, att jag måste döda dig istället. Darfari fighter. Det ska vara någon slags afrikansk stam då. Ja, precis. Darfari. Här har vi det. Kannibalkultens tempel. Fan vad härligt. Jag går in hos kannibalkulten, dödar allihop, äter upp deras vader. Oh, kolla här. Kan vad hända om man hoppar ner här? Elden är nog inte så bra, va? Finns det någonting i husen här? Nej, fan vad jävligt. Kolla, kom och kolla på mig. Jag tror att det är jag som är din boss nu. Oh, jävlar. Now I am the cannibal leader. Jag har sett mig här. Ja, ja, Age of Conan spelade jag extensivt, jag också. Det är någon jävel som smyger här. Nej, det var en... Det är lugnt. Age of Conan spelade jag också jättemycket. Det var kul faktiskt. Det combat-systemet och sådär var ju jävligt härligt. Men... Var det schysst alltså? Det var faktiskt bra. Alltså, ett solid MMO, ska jag säga. Även om det var... man kommer ju aldrig upp i höjderna med WoW liksom, men... Nej, nu har jag en dödskalle till. Fan vad jag är nöjd med min hatt alltså. Ja, det är fint. Det, var, det gick snabbt där. Du introducerade mig till kannibalismen för typ 20 minuter sedan. Nu har jag en jävla trämask. Vi kanske bor här nu rent av. Ja, det kanske är så. Vill du ha ben? Behöver du ben? Nej, så, ja, det är väl bone arrows kan jag göra. Jag slänger lite pilar till dig här. Ja, också. Men pilar tar jag gärna. Jag är så jävla over-encumbered liksom. Ironhead arrows, jävlar vad snäsig. Mm-hmm. Fint ska det vara. Jag lärde ju mig iron tools, gjorde jag inte det? Varför kan jag inte mecka dem? Ja, Raffner säger också i chatten att det är de 20 första levlarna i Conan som kändes jävligt bra. Sen brakar det ihop för att typ endgame var ingenting. Ja, men lite som Warhammer. Ja, Warhammer Online-spelet var ju precis samma sak där. Det spelade också jävligt mycket. Det var nästan ännu bättre. Ja, det hade jag så jävla kul med så här, typ när man raidade slott och med andra spelare i PvP. Ja, shit, det var coolt. Det var så här server war liksom. Ja, men fraktionerna liksom. Du hade dvärgar mot Chaos och sånt där. Jag spelade Chaos-gubbe. Jag spelade... Vad fan spelade jag? Jo, men jag var ju en Watchhunter. Vad har jag som väger så jävla mycket? Det är allt jävla trä. Jag har jättemycket trä. Nu kan jag öka attribut lite här. Nu ska vi se, jag kanske behöver en yxa till då. Och en dörr. Craft. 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 Crafta lite grejer. Jag ökar min melee damage lite nu för jag börjar slåss med knivar också. Mm, jag ökade strength. Har du lärt dig armor nu eller? Nej, du kunde göra metal tools, men då kör jag armor då. Så kan jag börja göra, men då behövs det typ hide tror jag. Nej, jag måste ha en armor workers bench också, ja, precis. 240 sten, 160 wood. Wow. Och 20 twine. Okej. Okay. Oj. Jag har massa hide om du vill ha. Och antilop här. Oh, döda den jävla. Det blir inte feel dizzy from thirst. Det finns inte så mycket att käka här uppe. Eller dricka här uppe. Det är ju ett problem. Det är ett typiskt problem. Med att bo i bergen. Med Lee Finishers på. Mitt vattenskinn är... Jag har lite kvar i det. Savory flesh. Hopp. Käka upp det. Drick lite vattenskinnet här. Jag droppade. Use. Så, tack. Jo. Cooling down. Oh, det sitter ju en jävel här. Han har inte märkt att alla hans kompisar är döda. Jävla död. Det ser ju lite bättre att slåss i det här än i Ark. Ja, visst, absolut. Det ser ut som att du åker skridskor när du... Ja, jag såg det. Fan, du borde kunna ha hans hjälm, tycker jag. Ja, hade han en mask också? Ja, det hade han. Fan. Vad tog den vägen?
Purified Water hittade jag här. Det var ju bra, 9 stycken. Ja, men jävlar. Grease Orb. What? Oh, Grease Orb. Japp. Grease Orb. Grease Orb. Building is not allowed here. Nej. Nej, jag tror att det här är typ som en... Vi kan inte bo här. En PVE-zon liksom. Jag är over encumbered, jag måste slänga någonting. Jag får slänga träet. Ska vi sticka tillbaka hem eller? Ja, vi får nog göra det. Ska vi bygga något nytt någonstans? Jag vet inte, är det kul att vara här uppe? Finns det något vatten här uppe? I frågan. Ja, jag tror inte det. Utan det är ju här nere vi... Ja, jag måste... Vi har ju andra brofästet här nere. Det är min jävla tak som väger så mycket. Det här köttet väger en del också. 35 stycken human flesh. Förstår jag gång kring med 35 vader. Det är ganska mycket. Skallarna väger ett kilo styck också. Och jävlar, jag har hittat till här nere. Ett till joggtempel. Det står en jävel här nere också. Nu finns det ingen... Men om du går mot bron, brofästet, om du ser det, så nerför klipporna där. Yes. Jag kan få syn på det någonstans. Jag får slänga allt jävla trä. Jag är så overencumbered. Nu ser jag mot bron. Ner, hoppar ner. Ja. Oh, där. Ja, du ser mig. Ser ja. Hur fan klättrar jag ner då? Ja, man får slänga sig och få ta tag typ. Snyggt. Så jävlar. Jävlar. Här nere står en jävel. Ska döda den jäveln. Silently. Jag fastnade. Nej, det är inte. Här är en vulture här också. Jävlar, jag har så jävla ont. Det är lugnt. Nuno the cannibal. Nej, vi kunde prata med honom. Oj, press E to talk. Peter. Okay. Oj, ja. Oj. Han var inte fiende. Nu är han död. Han var kannibal, så det... Ja. Jag tar hans kött. Det skulle han ha velat. Jag tänkte mest att han var en boss av något slag. Att han kanske skulle vara lite svårare. Jag trodde jag var med, sen så bara stod där, press me to talk. Jag ville max DPSa direkt. Shaman's Rise. Jag var mitt i en kombo när du sa det, så det var jag lite avbryt. Jag såg det. Han kanske har ingen spanor. Här borta finns ju någonting. Han hade en massa trä på sig. Vad är vi på kartan egentligen? Här, okej. Okay. Varför har jag ont för? Ja, det är just det. Jag måste äta mer vader. Så. Det finns ju en flod här. Här finns ju... Här kan vi flytta. Hit kan vi flytta. Här är fint. Kolla här. Oj. Vart tog du vägen? Oh, här är ju någon som håller på att jobba med någonting. Det är någon som... Åh, jävlar! Är det någon som har byggt det här? Shit. Vad kan du ha tagit? Här. Där är det, okej. Okay. Kolla här, står någon som har slav här. Som måste arbeta. Jävlar, vad har de byggt du? Kolla. Ja, men jävlar. Mm. Se på fan. Jag vill hälsa på. Sluta trampa mig i ansiktet. Oj, vem är det som skriker? Lesser Wheel of Pain. Japp. Ja. Okej. Det kan du stå. Det är Shuma som går här nere också. Det är också hans slavare, eller? Man kanske snälla. Nej. Nej, det var bara en... Nej, det var inte. Jesus Christ. Det är sant att vi också är kannibaler. Jag skulle inte dömt Nuno the Cannibal för snabbt det. Här är en till jävel här nere. Ska vi ta oss, fortsätta upp lite? För det var ju kul att utforska. Ska vi fortsätta upp lite? Var man följer floden liksom? Så. Det kan vi göra. Gick det upp? Nej, jag såg vart du stack. Här är det två. Uh-oh. Oh, jävlar. Sicksacka! Visst det är Q så gör man lock on. Alltså. Ja. Aha, okej. Okay. Coolt.
Det finns ett lock-on-system också, jävlar mig. Mm-hmm. Och så kan man combat-rulla. De har ju gjort en del. Combat-systemet är fan imponerande för att vara ett sånt här survival-spel. Det är mycket mer än i Ark. Mm. Hej och nu sköt vi upp till 106 tittare från 20. Wow, måste vad händer page. Nu? Front page. Jag ska bara plocka... Jag har för mycket kött. Jag har 46 vader på mig. Jag får äta några. 46 människovader. Mm. Japp. Jag får också slänga den här... Jag slänger allting som jag har craftat för det väger för mycket. Ja, gör det. Jag har också sin i helvete med wood på Vill mig. Vill du ha ett ben som du kan slåss med? Nej, för fan, det klarar jag mig utan. Jag behöver mest bara... Vi skulle behöva grilla något. Grilla? Men, grilla? Tänkte man kunde grilla? Ja, det är så gott. Grilla. Snake movements indeed. What's up, Park? Snake, snake. Jag klättrar upp här så kan vi gå som... Här var ett litet hus här uppe. Ah, en hyena! Jag håller på med lite inventory management här när jag tar lite tid med dig. Vad fan är du? Klättrar du upp? Jag fucking ägde en hyena här. Ja. Jag ska bara plocka på mig lite mer human flesh. Så, jag måste sortera lite i mitt inventory. Det är väldigt knöligt här. Du klättrar upp, ja. Då kommer jag upp. Mm-hmm. Det är så, nu är jag jävlar. Grillareferensen, ja. Ja. En så kallad klassiker. Det är en klassiker. Only 80s kids will remember this. Ja. Fan, vad så mycket kaktus och grejer också. Fan, vad ballt. Nu ska vi... Chop, chop. Oh, jag hittade... Får man prickly pears? Skalbaggar och skit. Nej, jag hittade skalbaggar. Kan man äta dem? Det är prickly pears, precis som Duro tar. Första WoW-questen där. Ja. Samla kaktusäpplen. Putrid meat vill vi inte ha. Cochineal, what? Small insect, brightly colored innards. Mm, jag fick den också, man kunde inte äta den. Titta lite. Tror du lägger med oss den här varma krist idag? Jo, det är varmt. Det är ja, det ju. Jag ska ju. Efter det här så ska jag ju dra till parken och dricka bärs. Typ ladan, det var jag tänkte göra. Mm. Får se om jag ger mig ut någonting, annars så tänkte jag hålla mig inne. Tobbe ska streama senare också, typ. Kanske kolla in det. Åh, nu jävla hyena, dö. Aj, jag är crippled. Han bet mig i hälsenan även. Dead. Jag får äta några vader. Så. Mm, vader. Nam, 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 nam. Oh, hej. Oh. Hey, hej, Bullen Frank. Hey, thanks for the follow, dude. Jo. Okej. Nej, jag vet inte varför jag håller på här. Bra på hoppa ändå. Vi fortsätter upp. Against the stream. Against the stream. Against the grain. Woo! Folk som slåss med jättestora spindlar. Till höger. Ah. Men om de är friendly eller inte de här. Nej, det var de inte. Okej. Okay. Slöder dem. Så ja. Chop their flesh off. Chop, chop, chop. Choppa fleshet. Ja, jag är på att reparera min yxa. Oj, det måste jag också göra. Nu har jag 50 human flesh här. Ah! Spindlar! Va? Den lever. Men jag dör ju precis, eller jag... Aj! Ja, oh, men... Dog du? Jag måste respawna i Desert, typ. Fuck. Jag kunde inte välja bed eller bedroll heller. Så det kanske blir borta vid startområdet. Jajamän. Fuck. Vad gör vi då? Alltså jävla bisarrt vad mycket medvetslösa människor det ligger i startområdet. De ligger på varandra och flyter i luften. Unconscious. Ja, herregud. Jag kan inte så här göra en bedroll. Oh, en krokodil! Jävlar, jag kan inte göra en bedroll som du kan liksom... Jag tror inte det. Nej. Jag tror fan inte det heller. En krokodiljävel här. Ja, hur fan ska vi göra då? Det är ju jättelångt bort. Ja, jag är borta vid vårt hus snart.
kanske. Men det är väl lite del av det här spelet, tror jag. Att det, man riskerar när man utforskar. Vi skulle ju tagit med oss en bedroll egentligen. Ja, kanske det. Sen så vet inte jag hur länge bedrolls räcker. Det kanske inte... För jag vet ju att jag har spanat på den en gång, men det kanske du, måste... Du kan plocka med bedrollen för övrigt. Jaha, okej. Tror jag. Men jag spanade ju en gång på den. Eller två gånger. Men var vi för långt borta kanske för att spana på den eller någonting? Ja, kanske något sånt. Och krokodilhuvud. Svårt att säga. Här är alla dina grejer. Jävlar du. Kan jag ta med bågen och lite sånt där. Ska jag komma till dig eller ska du komma till mig? Ja, helvete. Jag är overencumbered dessutom. Jag tog din mask. För övrigt. Jag får ju kasta det här krokodilhuvudet, tyvärr. Jag fick fly från en krokodil på vårt tak här nu. Jag har inga vapen. Vi ska försöka. En stor väsen nedanför huset. Fan. Försvinn! Jag kommer då. Jag vill bara följa floden. Ja, floden nedåt. Fan, ja, vi kan ju gå på ett litet äventyr åt ett annat håll kanske. Mm. Sen har jag bara en 20-25 minuter kvar innan jag måste dra. Ja, vi håller inte på så mer än efter att du har dragit. Nej. Frågan men är då... Jävlar, hur mycket krokodiler här är. Shit, jag får springa slalom runt om. Ja, det är inte så jävla långt. Jag kommer till dig. Jag glömde dina grejer. Jag kanske får gå tillbaka. Jag glömde dina grejer som jag lovade att jag skulle ta med. Hoppas de finns kvar. Det är så mycket krokodiler här. Ska bli helt... vi spelar Conan Exiles. Eller vi försöker spela Conan Exiles. Ja, precis. Jag vet inte riktigt vad vi håller på med egentligen. Jag försöker boxas med den här krokodilen, men det går sådär, ärligt talat. Han har hur mycket hopp som helst. Dock jävligt dålig på träffar. Bra... De har fan bra mocap ändå. Han har riktigt bra grävande vänsterkrok till vad heter det, buken. Alltså jag försöker hitta dina prylar. Där är de. Jag hittar dem. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag har dem. Jag käkar några vader. Pilar vill du ha, dina kläder kanske du vill ha också. Ja, kläderna var nice. Pilbågen kan du ju få med dig. Aj, jävlar. Där fick han in en träff, krokodil. En till. Dina daggers måste du ha. Daggers vore nice. Vattenskinnet kanske. Så, nu måste jag slänga en massa grejer här. Jävlar mycket pilar det finns. Jag får slänga en massa här. Oh, water orb. A glass orb filled with water. What? Så jag kan kasta... Ah, ja, det var konstigt. Jag undrar om jag kan... Bone arrows, iron arrows. Man kan kasta här som väger mycket då. Hygienapälsen behöver vi inte. Spelet, vi har inte riktigt koll på vad det kostar, men jag tror att det ligger på visar 300 spänn och sådär. Men någonting sånt va? Jag tror det. Alltså alla de här skallarna väger ju det. Nej. Aj, det är fan lika bra dör igen. Så fan fresh start. Fresh. Vad är det här? Icker. Dog du igen? Eller? Ja, jag dog. Ja. Kan man inte autosortera sitt inventory? Hade varit trevligt. Ja, alltså det är klart det är, om det är roligt eller inte beror på om man gillar såna här typer av spel. Det är ju ett crafting-spel. Det är som Ark ungefär. Eller vad ska jag säga, lite som Rust. Och liksom, det är den typen av... Verkligen. Ja, det kostar 300 pre-release. Nu ligger på 500. Okej, de tar alltså faktiskt ut full pris för det här. Och det känns väl lite sådär, ärligt talat. Jag vet inte om jag kanske bara inte hittat alla funktioner, men det känns ju fortfarande ofärdigt liksom. Men ja. Det är också lite oklart vad målet är i det här spelet. Ja. Vad ska man göra liksom? Ja, det är väl mest att crafta och alltså, göra gubben bättre och bättre. Och sen så kan man börja typ ta sig in i nya delar av kartan liksom, upp till de här templen här uppe. Och vulkanen här uppe är ju någon slags civilisation som man kan bege sig till. Och där finns det ju liksom raids och så vidare.
Sen här nere finns det också något tempel nere till. Så det är som utforska fritt är väl egentligen main goal med spelet. Sen så gör det med kompisar och ha guilds och göra raids och sånt där är ju grejen. Mm. Sen kan man ju om man vill spela det med ytterligare dimensioner av att ha PvP-server då, att du slåss med andra spelare. Just det valde vi bort. Ja, det valde vi bort. Men combat är ju ändå rätt utvecklat som man ser liksom. Man har ju combat-rull och man kan låsa på sina mål och ja, sånt där. Så att det, de har gått är lite du, halfway. Är du hemma hos oss eller? Ja, jag är på väg dit nu. Jag är också på väg dit. Ja, nej, det är inte liksom super toppen grafik mot så. Det är inget God of War liksom, men jag menar, för att bygga en sån stor värld så behöver man ju offra lite av grafisk kvalitet också, tror jag, när det är så här mycket funktioner och skit. Man kan inte ha en superperfekt grafikmotor när det är så här mycket variabler i spelet, om man säger så. Det tror jag i alla fall. Nej, det känns så. Och jag har två stycken kappas. Nu är jag snart hemma. Hurra. Hurra. Nu kan vi be oss åt ett annat håll. Vi kan ju gå och följa allting åt höger ut. Höger ut. Fan, kan inte. Jag står vid det här andra huset nu för krokodilen håller på att ruva bort och bort. Jag kommer med dina prylar. Jag tog ditt kött för övrigt. Jag har ätit det. Typiskt dig. Med vilja den här gången. Inte som när du matade mig med mitt eget ark, grillade kött i ark. Fan. Det var en bra luring. Ja, då var du nöjd. Jävla öron på den här haren alltså. Shit. Snart, jag är snart hos dig. Jag ser fan ut som The Golden One med skägg, ja, min karaktär. Uff, fy fan. Fy fan, vilket jävla as. Ja, det kan man lugnt säga. Åh, hej. Ja, där är du, jag ser dig. Oh, man kan dyka. Såg jag nu. Man kan plocka koraller och grejer. Det finns Land fiber och skit. Resurser under vattnet också. Allt. Nere på botten här i toppen. Där var. Snart så. Hurra! Varför är det en kappa här? En liten babykappa. Den är vår nu. En kompis. Ja, du har den coola hjälmen nu. Jag tog den från dig. Du får tillbaka den. Mord. Nu ska vi se här vad som var ditt. Jag har bevittnat ett mord. Japp. Nu kommer det grejer, vet du. Vattenskinnet här. Allt möjligt ska du få. Så. Pilar behöver du med. Det var nog det, tror jag. Ett par skor också här. Och vantar. Bra där. Vad är det? Jag är fortfarande typ overencumbered nästan. Jag vet inte vad det är som väger så jävla mycket. Ja. Kan du reparera mitt svärd? Jag kan ju bara lära mig. Jag skulle kunna crafta ett. Du kan lära dig också. Jag kan göra rustningar. Kan jag crafta och reparera med. Ja. I need more stone. Jag har ju slängt alla mina stenar. Fan. Stone pick. Där, 5. Behöver hitta de här stenarna. Här har jag respawnat lite stenar. Vad bra. Vilket håll ska vi sticka åt då? Vi drar österut. Följer vattnet bara. Kör. Jag ska bara få till min sten för att reparera den här. Det här stora jävla huset här är imponerande alltså. Om alla snubbar ser likadan ut, alltså alla ser typ likadan ut. Ja, alltså du kan ändra hudfärg och ansiktet och sådär, men det finns en viss, ska man säga, likriktning i det. Du kan ju inte ha alla kroppsformer riktigt så. Nej. Så, nu jävlar. Ska vi dra nu? Vill du ha några vader? Eller? Nej, du kan inte äta råa vader. Nej. Det är bara jag som kan. Det är väl nog en ganska bra perk att ha. Ät råa vader. Ja, nej, men så man inte behöver laga tillaga grejer som käkar. Vad är det någonstans? Vad tror du vägen? Vad är du, Peter? Fucking mörda den snubben här. Var? Jag stack förbi huset där, österut som jaha. Jag skulle. Ja, okej. Testade att låsa på nu så fick man se hur det funkade. Mm.
funkar bra. Ja, ja, precis. De har en slider för penisstorlek, men resten av kroppen är i princip samma. Du, ja, är typ. Du är ett fysiskt specimen som är antingen 1,80 eller 2,20. Man kan välja hur stora bröstmuskler man ska ha. Ja, precis. Du kan, pexen kan man göra sig så stora också. Men du kan liksom inte göra någon supertjockist. Gillar bra docka här i global chatten i spelet. Earth is flat. Earth is flat, ja. Stark... stark chattnärvaro i det här spelet. Ja, yep. Internets skriande dumhet. Ah, unconscious. Du kan ligga där. Här har vi också någon jävla patrask. Oh, stor... kappa och allt möjligt. Vi springer förbi dem kanske. Ja, de lever i fred med varandra. Nej, de drog aggro på dig allihopa. Ja. Yep. Som att de är kompis med varandra. Jävlar. Ja, vi sprintar. Jag är mer kappas här. Du jävlar, det här kan ju bli... kan ju gå illa. Ja, de drog aggro på dig. Jag tar mig aldrig. Åk mig! Jag vet inte hur många kappas jag har efter mig nu. Hjälp! Oj, jag kom upp i ett människoläger här. Människobyn. Ja, de är inte efter oss i alla fall, ser det ut som. Wow. You picked the wrong fight. Nej. Låsta på det. Ja, men det gör inget. You picked the wrong fight. Nu har jag ett ben till om du vill ha. Vi behöver grilla dem om jag ska kunna äta dem. Nej, med ett vapenben. Jaha. Ja, nej, jag har mina knivar. Jag är fortfarande en noob-kannibal. Jag kan inte riktigt med det här med rått människokött. Ja, men det är gott. Så länge vi steker lite. It's fine. Du är inte lugn. Det var en liten kappa här. Nej, det var inte en liten. Stor kappa. Ja. Varför låser jag på dig för? Kostar man kan låsa på varandra när det är PVI. Ah, mina knivar gick åt helvete. Nu kommer till kappa. Kul. Ja, jag har inga stamina kvar. Jag är ingen stämmer kvar igen. Jag pirar åt helvete. Jag är ingen Hanzo with the bowlet. Så jag fick en. Nej, det kom en till. Fan. Jag skulle hjälpa till i närstrid med mina... Ja, du måste reparera den. Ja, kniven är klar. Aj. Alltså, där kombatrullningarna. Det går så jävla fort ibland. No ammo. Ja, det blir boxning då. Har du ingenting? Du skulle tagit ett ben med dig. Det går inte sönder, tror jag. Så. Sjukt ändå. Man får inte gå sönder. Jag tror inte i alla fall. Savory flesh. Ja, jag tror att det kan vara ganska tidskrävande för att få ut någonting av det. Jag menar att du kan ju harva runt i starter area här om du vill och liksom bygga ditt hus här, men idén är väl ändå att sen fortsätta progressa utanför det här och upptäcka fler platser på kartan och allt sånt där. Så att ja, alltså det, frågan är om man vill sänka ner sig så här mycket tid i det som det kanske krävs. Ja. Men det är lite kul för en stream så här. Alltså, om det här spelet hade kommit för 10 år sedan så hade jag ju varit tokig i det. Det kan man säga. Mm-hmm. Yep. Ja, det är klart att man köttar på lite mer. De har ändå mockupat rätt fint, tycker jag. Någon som byggt ett väldigt litet hus här. Ett uthus? Mm-hmm. Ser ut som en busskur. Det är du som har byggt det. Åh! En kursajt carpenter. Oj, jävlar, de har fler. Så. Jag ska ta deras huvud. Nej, den här har ett brev. Busskur. Vart är du ifrån? Vad heter det då? Måste se. Vad står det här? Scribbled note. A note speculating about the nature of strength. Oh,
What is strength? I find myself pondering that question more and more as the days turn. I've seen strong, confident men kill... Knowledge is strength, that is the lesson. Så avslutas det. Du ska få tillbaka din mask förresten. Här, varsågod. Ja, tack. Men dolkarna då? Hallå? Här. Jag behöver pinnar och stenar och twine. Ja, det går att samla ihop rätt fort i och för sig. Jag har pinnar åt dig, om du vill ha. Kasta väl. Samla upp lite. Okej, du menar att det var stenträ. I get it. Det var inte byggt av aluminium och glas som vi har vanligtvis här i städerna. What the shape though? Men det påminner lite om en sån gammaldags busskur som oss som är födda på 80-talet kunde se ut i ute på landsbygden. Ja, som är som ett litet skjul. Ja, precis. Det är så jävla mycket människokött. Ja, Flintstones bussar. Modern. Age of Conan bussar dragna av slavar. Vad sa du var på? Jag håller på att bli mördad igen utav en jävla kappa. Två jävligt feta statyer här borta. Ja, alltså. Vad fan är där är du? Jag kommer efter dig. Kappan vill mörda mig. Ja, skit i det. Ja, en alltså, krokodil nu också. Ja, jävlar. När man blev dödad av den så stod det ju You're killed by kappa. Men den heter ju Shellback när man... Scaleback, inte Shellback. Jag klättrade upp på taket. Jävlar du. Oh, kolla! De fightas. Oh. Fight! Nej! Upp igen. En kappa mot två kroppor. Jag käkar lite insekter som poppar och kollar på. Kappan fick ju pinne alltså. Ja. Där borta är en älg, men ja. Vad är det jag behöver? Här är jag och två krokodiler. Sten. Helvete. Akta nu, de är arga. Jag är nästan död. Har du, jag har några stenar här. 14 stycken. Varsågod. Oh, nice. Och lite spindelväv. Den ena krokodilen stack. Den andra också. Ah, oh, kunde reparera med knivar. Nice. Men jag håller på att hungra ihjäl. Eller jag förblöder. Okej, jag är död. Fuck. Du gick av på mitten när du dog, Peter. Nej, jag ser. That's fucked up. Ja, shit. Jag måste ju dra ändå. Ja, här ska vi runda av då kanske. Ja, det får vi nog göra, för jag måste... Du måste ju ha en park att sitta i. Ja, jag har ju lovat att göra det. Men jag kanske ska... Först ska jag bara bygga en sån här bedroll. Jag står här ute i dödens öken och... Bland alla medvetslösa människor. Jag ska bygga en bedroll och det är ett lustigt jävla headcanon som skapas av att man spanar ut i en öken med massor med medvetslösa människor. Ja, vad har hänt liksom? Precis. Vad har hänt? Sen så är Conan där i början och förklarar också att du får inte röra dig utanför The Ghost Walls för att du har det armbandet på dig. Just det. Det finns också, man kan säga remove. Det finns en option i menyn så att remove bracelet. Jag vet inte alls vad det gör. Jag tror att det är när man vill ut ur main area eller så. Jag vet inte, det kanske DLC är lås. Ja, vet inte fan. Alltså. Remove bracelet. 25 euro. Who knows? Nu ser plant fiber. Jag behöver någonting mer. Här, bedroll kanske. Nej. Ja, jag sticker ner till huset. Jag drar till huset också, så ses vi där, så lägger vi en bedroll och så... Tuppar vi av. Så, nu ska vi se. Men det finns ju... Det var ju lite klarare den här gången än när vi spelade i Early Access. Ja, alltså, det kan man ju säga att det här känns mer som ett spel nu än vad det gjorde när det kom i Early Access. Så att de har ju verkligen kommit en bra bit på väg. Det kan man inte ta ifrån dem.
så känns det fortfarande lika mycket som ett spel som Ark typ, som också känns, ja, som precis, ett halvt spel. Men jag tycker att, jag tror att det här lever rätt mycket på loren och känslan också utav den här brutaliteten liksom, och sen att det är mer PvP, mer, mycket mer liksom avancerad combat än i andra såna här typer av spel. Ja, det är så, det ju verkligen. Ja. Jag alltså fan, det är snudd på att man faktiskt är intresserad av att fortsätta spela liksom. Ja, jag tror att jag ska läsa lite mer och se bara så här, okej, vad är meningen med det här spelet? Mm. Vad ska man göra? Är det någonting som intresserar mig? Men kanske fortsätta jaga liksom. Simma en jävla kappa här. Man får ju rätt mycket progress i alla fall på kort tid, känns det som. Ja, det är ju generöst. Fan, krokodil här igen. Ark är ju liksom så jävla långsamt. Ja. Fan, hur långt hann vi springa egentligen? Vi kom en bra bit. Ja, vi gjorde nog det. Där borta i bron är snart hemma. Ska se om jag kan mecka en dörr. Ha, remove blazet. Are you sure you will die? Men. Det finns ju liksom recreate character finns det ju också. Mm. Som jag undrar ju om. Våra klan och så har vi en klanlogg. Det är mycket som är märkligt. Exile's Journey, ja. Det finns massor med... Det är massor med kapitel och liksom sån här... Cripple enemy. Du, jag bygger två stycken rawhide bedroll, så kan du få en. Yeah. Det är kanske sådana man ska ha med sig när man ska liksom iväg och utforska sånt. Ja, jag tror väl det. Mm, känns alltså, så. Ja. Knepigt dag är det kanske måste ligga utspridd när man... Man får med sig ett gäng då och lägga dem som ett breadcrumbs. Men lite så. Jag kan tänka mig det. Alltså man flyttar sin spawnpoint hela tiden. Mm. Det kan nog vara bra. Men det är i alla fall inte... Alltså, när man spelar Ark, då typ dör man ju så fort man ska någonstans. För att det är, man typ svälter ihjäl och så här. Här finns det ju saker att käka hela tiden. I alla fall om man har den perken som jag har. Ja. Den var nog väldigt bra att ha. Mm. Så, jag är snart hos oss. Där ser jag det. Men det är som... Ja, precis. Alltså... Jag spelade i något annat survival-spel nyss där, jag, liksom, där man stängde av. I Subnautica till exempel spelade jag. Och Subnautica stängde jag av survival-grejen, liksom att du hela tiden kontinuerligt måste äta och dricka. Och det gjorde ju spelet så mycket bättre. Mm. Det kan man ju klart göra här också om man har en egen. Om man har en egen server, precis, kan man stänga av sånt. Så att det är ju jag också... stänger en bedroll till dig. Ja, nice. Den ligger här inne. Så den. Här, kolla. Your previous bedroll was destroyed. Ah, man kan bara ha en åt gången. Okej. Okay. Mm. Man kan plocka upp den här igen. Så då tar du den bara med dig. Return to inventory liksom. Så lägger du ut den på lite... Cancel. Return to inventory. Ja, men nu är det väl min... Du lägger in alla dödskallar här i lådan. Kannibal-lådan. Ja. Lite ben också kan jag slänga in där. Lupen. Om vad styrka är. Den kan vara bra att ha. I framtiden. Vad tråkigt för er i chatten nu som frågar, det var skönt att titta på den här streamen med gott samvete, stanna hemma idag på årets varmaste dag. Streamar ni hela dagen? Det. Nej, vi ska precis sluta faktiskt. Ja, för att jag ska iväg. Mm. Vi ville köra ett par timmar på morgonen här nu innan Niklas skulle iväg och träffa sina kompisar. Men det blir ju en stream ikväll också. Mm. Då är det Tobias som streamar hos oss ikväll. Jag tror han ska spela lite VR faktiskt. Ja, VR-spel, precis. Han har ju... spela Beat Saber. Mm, Beat Saber, just det. Mm. Det ser så jävla kul ut. Ja, det är det. Får se hur han sätter upp det där, men det är så kul att se. Sorry till er som precis har kommit in, men vi har kört bara två timmar som jag hade sagt nu. Så ja, precis. Vi ville titta på det här spelet liksom nu när det har släppts och hur det känns från när det var early access. Och som sagt, vi har kommit fram till att det känns ju faktiskt bättre. Ja, det är det. Faktiskt. This is. All righty then. Jag går ut till, vad fan, jävla OBSen här. Där har vi den. Men okej, okay, tack för att ni har tittat, så hörs vi och ses vi va. Ha det så gött. Bye bye. Bye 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 bye.